till föreställningen och ni har turen som kommer på premiären. Jag heter Belinda och är värdinna för den här eftermiddagen. Och i min sida har jag Chris som är värd. Hallå. Vi är två kursdeltagare i något som heter Kulturklivet, som är en del av Stockholm. Och vad är då Kulturklivet? Jo, det är en dagverksamhet för människor som var utanför samhället. Vissa kanske mot psykiskt dåligt, andra har inte varit i arbete på länge. Några av oss är före detta narkomaner och en del också gamla fängelsekunder. Men det var gemensamt där att vara ett intresse för kultur och då såklart framförallt för teater. Så här får vi prova våra vingar och förhoppningsvis så tar vi oss in i samhället igen. Så Chris, hur kom du till kultur? Ursäkta? Hur kom du till kulturklivet? Ja, men jag tog tunnelbanan och gröna linjen. Jag menar inte så. Ja, men seriöst. Jag har varit en del av kulturklivet i snart 2 månader. Innan dess jag levde en empty fucking life i tungt missbruk. Med min hjälp av min sorts ledningar och 12-stegsbehandling. Jag är idag drugfri. Men inför den här pjäsen, jag jobbat lite som regiassistent. Lilian, regissör. Och lite ljudteknik och jag tycker det var quick cool, det hjälpte mig så jävla mycket att stay på the red path. So. Ja, jag håller med. Här inför den här pjäsen så är det ju inte bara att stå på scen utan jag får ta hand om kostym, mask, ljud, ljus, producenter, regiassistent. Och det häftiga här tycker jag är att jag kan komma hit och må piss ena dagen, jag kan vara jätteglad. Jag får vara den det är tänkt att jag ska vara, den jag är ämnad för att vara och tappar jag mig. Nej, men här får vi också, vi får leka och köra improvisation och man får ta bort alla de här maskerna som jag burit i så många år och vara den jag är. Så, men nu ska vi sluta prata för ni ska få luta er tillbaka. Vi under hösten har repeterat en pjäs som vi nu ska presentera er. Klick! Vågar ingenting. Carlos,
svartskallar som står för ett löfte. Var första gången. Vad fan tror du, Sven? Jag hoppas för att du inte skulle komma. 25 personer ger sig på en snubbe och gör någon råpisk. Är det modigt? Vilka var det som kuttade mina bröder av som skulle åka med nattbussen? Min lilla råtta, ni kommer hit och få allting gratis. Och vad gör ni? Fiska på folk. Fint land är du, det var en fåpisk när man kliver på bussen. Stick hem då om det inte passar. Nu ska vi göra upp. En gång för alla. Ja, vad fan tror jag kom för? Gidra inte en massa. Fy fan. Du får skraj för att börja. Jag sätter dig. Drygg! Jag tror jag är så jävla tom. Jag skulle skjuta dig och torska för mod. Du kan blåsa skallen av dig själv. Jag får fan, Carlos. En kula. Fem tomma kammare. Du har rätt mot fram att man blåser skallen av sajare. Tror du ett jävla stryk? Börja! Varför ska jag börja inte du för? Du vågar inte. Bullshit. Visa det då! Jag har inget personligt mot dig. Men det tänks att du kommer här och bestämma. Vad gidrar du för? Det är för att göra upp. Det ska inte vara någon mer gängslagsmål när ni är klara. Jag skiter i vem av er som stryker med. Bara ni blir än mindre. Var ni fan i vårt område? Linnea. Vad gör du här? Vad fan är ni på här? Husen där uppe på höjden, eller hur? Jag hör så. Och du bor i de fula husen där nere. شما همه توی یه مش کلو چرا این افتادیم به جون هم دیگه؟ این کارلاس احمقم که نفهمی که من دیستش دارم که همش میچست به گم دختره شیبه تو لنگه دو فپست ات الان سن یه سکس؟ یه فب هر سکر تو بریا Vad tror du vi är här för? De har gidrat en massa dem. Det var ju ni som började. Vi går bara igen. Nu var du modig, va? Skyller ifrån det. Samma jävla... Allihopa! Ställ dig överallt! Nej, skämt dig! Hörde på! Nej, skämt! Är du rädd, va? Är du vänta! Rädd, va? Ska vänta på oss, stick! Fan! Dina jävla skit! Jag blir så trött! Inne i tämlan hade vi fler kulhål i husväggen du någonsin kommer få se. Jag vet vad krig är! Är det sant?
Nej. Jag trodde jag dog. Din pappa dö. Va? Din pappa dö. Nej. Ja. Min farsa stack. Vad dog din farsa av? Man är ju inte död. Varför stack din farsa? Han satt i fängelse. Och militärerna höll upp en puffra mot hans skalle. Sen lät hon kunden klicka. Vad satt han i fängelse för? Knark. Min farsa tröttnar på dig, va? För du tuggar hela tiden. Militärerna tog mat på. Hur då? Jag var ju nyfödd, jag kan väl inte minnas det. Pappa åkte in till stan, till min farbror, som var en sån där fackföreningsman. Och då åkte de i fängelse? Militärerna tog han. De tog hela fotbollsstaden och spärrade in en massa folk. Vill ingen komma ut? Nej. Vad hände? De sköt människor, en efter en. Jag kan fan inte sitta här och snacka. Skjut nu din gärsvän. Ja, men vad fan är vi här för då? Skjut nu. Skjut. Skjut. Det tog du det. Varför stack han då? Ha ha!
ena lilla fitta. Lägg av! Rätta honom! Jag vet inte. Morsan bodde ju med Torvaldsen. Har du satt honom i fängelse? Vem är Torvald? Han som morsan bodde med. Gillade du honom? Varför satte de honom i fängelse? Han var ju mot militären och arbetade för fackföreningen. Gillade du honom? Nej. Jo. Vem bryr sig? När han suttit på fotbollsstadion så satt han i vanligt fängelse ett tag. Sen försökte de mörda honom två gånger. Va? Vem då? Efter två mordförsök så fick pappa kontakt med Amnesty. Jag tog hit honom. Men när vi kom hit så kändes han bara som en främmande gubbe. Och inte som min pappa. När jag var liten var jag så dum att jag blev glad när Torvald kom. Hur var han då? Som folk är mest antar jag. Han har något direkt fel på han. Han gillar inte mig. Så lovade han en massa grejer han inte höll. Så vad då för något? Fåniga grejer mest. Sånt som han ändå inte brydde sig om. Som en 10-växlad cykel. Så gick man ner till gården och sa det till alla sen. Fick du ingen 10-växlad? Jag sa till att han hade lovat att smälla en flaska i skallen på mig. Gjorde det ont? Kanske det gjorde. Det blev ganska många stygn. Så blev han sned för det var en pantflaska. Ett jävla är det här, kolla. Se. Åh, fy fan. Ångrar han sig inte eller? Nästa gång han blev full lovade han en cykel igen. Så sa han. Sa han att han älskar mig som sin egen unge. Linnea, vad håller du på med? Lugn. Släpp den. Men fan, lägg av! Det är inte sant. Det vet du ju. Var är du? Thank you.
De sköt min farbror. När pappa såg på. Det var en musiker. Som heter Victor Skära. Han var så modig och enormt älskad av vårt folk. Eldericho, det är det vi. Poeta Ho Chi Minh, Quel Golpea del Vietnam, A Toda La Huminam, Ni Gun Can Yong Morana, El Suco de La Rosa, El Derecho de Divina. Han var också fången där på fotbollsdagen. Han sjöng och spelade på sin gitarr så att folket skulle känna mod och förtröstan. Militärerna uppmanade honom att sluta spela, men han bara fortsatte. Då sparkade hon ner på marken. Sträckte ut hans arm och gav honom handen. Spela nu! Skrik och skrattade för övan ur sig. Han tog åt sin gitarr och slog med handen med strängarna. Och sjöng för mänskligheten. Då slog hon ner på marken igen och gav honom den andra handen. Blodet strömmade ur honom. Fast hans avhuggna händer låg där på marken. Reste han sig upp och sjöng högre. En livets spegel. Och tryckte åter ner honom. Höll upp hans mun. Och skar av honom hans tunga. Victor Skära reste sig vacklande upp. Och hans ögon var två eldklot. Som borrades in i förövarnas förruttnade själar. Han bevittnade. Och han såg. Och han log. Och han stack ut ögonen på honom. Där på fotbollsstadion så sjöng. Och sjunger vi en hans sånger. Rättigheten till ett liv har alla människor. Spelar tuffa för varann, men innerst inne här, de barn som de en gång var, glad att bara var rättighet till ett eget liv. Rättigheten till ett liv i en miljö. Schyssta. Vad med ditt då? Ja, det är mitt gäng. Mina vänner. Jag måste hålla i honom. Varför ska man verkligen ingen? Tillsammans med Carmen. Det vet både du och att Carmen betyder ingenting för dig. Och vem gav dig rätten att predika för mig? Jag har aldrig känt så för någon. Jag är nog bara lite avundsjuk. Håller du på att tappa greppet?
Ska du sitta här då? Varför inte? Har du varit i fjällen någon gång? Va? Nej, är du helt? Min mormor kommer därifrån. Morsan brukar skicka dit mig på somrarna. I fjällen måste man verkligen klara sig helt ensam. Det finns ingen annan att lita på. Bara den som är smart som kan ge sig ut och klara sig. En kniv och en sovsäck. Det är allt jag behöver. Tänk att segla över naturen. Varför inte segla över sig själv? Ska vi sitta här hela natten? Egentligen är det nästan tur att vi har träffats. Jag tycker faktiskt det var helt okej att snacka med. Tycker jag med. Och ibland så... Vi skulle kunna... Kunna säga... Att vi satt och sköt. Nej. Men det händer ju ingenting. Jag gör ju inte det. Nej. Skit. Vad tänker du på? Jag står högst upp och blickar ut över alltihop. Då vet jag att jag är ensam. Totalt ensam. Det är bara min kraft som räknas. Det är bara min egen kraft som kan få mig att överleva. Vadå ensam? Ensam. Eller två. Inte fler. Jag drar så snart det går. Ensam. Imorgon. Thank you.
Ja, jag ska gå och sitta om. Jag går och sätter om den. För säkerhets skull så har vi inget stress. Men nu kan vi ju göra det här. Du när ni är. Ja, men jag har ju lampan så att vi kan ju göra det här. Med. Det spelar ingen roll vad vi gör. Vill du att jag ska få ställa om bilen? Vad sa du? Vill du att jag ska få ställa om bilen? Nej, jag gör det. Nej, vi ska gå på muggen.